In i spelet! Välkommen till ny gaming-avsnitt. Ja. Idag ska vi spela Massive Resurgence, ett nytt försök. Jag söker. Vi måste ta loadout. Du sa att det var en grej, Kalle. Ett loadout game. Vi får ta någon damage innan vi har plockat loadout. Så ni menar om ni möter någon nu då så kommer ni inte skjuta den personen? Nej. Och om någon tar damage då, ska vi köra om då? Nej, men den får sparken från JLC-gruppen. Okej, gubbar! Okej, så om någon gör minsta lilla damage får vi starta om då, ja. Annars räknas vi inte. Nu bestämmer Lucky med. Ja, Lucky, vi kör flyktronet. Häng lite gubbar så går jag in först nu så inte det blir kö här nu. Nej, men vad fan. Det är ingen annan här än så länge. Kuk. Ja, ta den, Kalle. Nej, ja, jag testar. Jag är inte inne. Jag testar. Nej, det går inte längre. Det går inte. Oj, jag lootar den nya snipen direkt. Ja, oh, nice. Ja, men det är inte jättemycket till vi behöver. Nej, det är fan inte det. Vad kostar han? 16 eller? Vad tror du det? Vad har vi? Vi har 10,5 plus 4 och 3. Här, men det är fel låda här. Vi kommer lösa det. Nej, vad fan, springer folk där? Gör det? Här? Ja, vi får inte skada dem igen. Jag åker ner till Galle. Oj, för helvete. Kom och hoppa in i helikoptern här, Galle. Ja, jag kommer. Ja, men jag soldat. Nu kommer gasen. Det är lugnt. Ja, vi kör den bara jag markar, eller? Nej. Eller? Jag vet inte, vi tar första bästa bara så vi får en loadout. Vi kan ju köpa en och åka iväg. Okej, vi chansar. Ska vi köra den eller? Ja, ta den. Jag får en känsla av att det är folk där. Nu fick vi ännu mer pengar, va? Ja. Jag hoppar. Ja. Nej. Nej, de står och skjuter laser. Akta! Nej, ja. Vi drar. Kom, nej, kom in. Mer snabbt. Okej, skynda. Jag lägger mina pengar här. Helvete vad de kastar. Ja, det där var inte bra. Nej, de är med mig, de dödar mig igen. Han är med mig. Lukas, dra därifrån, dra därifrån. Fan, vi måste hålla pengarna. Jag rymmer. Åh, jävlar, de snipar! Ja, de är överallt alltså. De är överallt. Nej! Fan, vi skulle inte landa där. Jävlar, de jagar mig! Vill du veta en grej? Men kom, vänta, jag måste höra dem. Fan, har jag en bil här? Ja, bakom mig. Jag har faktiskt loadat nu. Har du köpt den? Ja. Jag springer bara rakt fram. Jag ser dem inte, Galle. De är där. Ska jag komma eller eftersom jag har pengar? Ja, jag sticker alltså. Jag kommer mot dig där. Jag tar den bilen. Ladda på den bilen, Jonas. Jag markar det. Ja. Gå ut på vägen, Galle. Gå ut på vägen. På rälsen. Ja, jag är här. Nej! Men vad fan? Jag tryckte ju. Jag försöker ju... Ja, det är folk rakt fram. Hej. Där. Du får inte köra, va? Då tar vi loadout, Jonas. Vi kör. Ja, nu kan vi skada dem. Ja, vi åker. Ja. Vi kan inte ta dem här. Vi landar där uppe så ut som. Eller så var det din fallskärm som buggade. Fan, vad nice! Nice! Oj, vi är hunter. Ja, det är något som jagar mig nu. Vi går upp höger här. Och så tar vi vid helikoptern här och så rottar vi med den sen. Perfekt. Aj, det är så ont att springa här med alla stora stenar. Det är gubbar där uppe. Jag är barfota. Det är gubbar där uppe. Är det? Ja, de där ångrar sig nu när vi kommer. Vi springer in. Kommer, soldat, kommer. Stanna en stund. Som du säger, soldat. Ja, vi... Eller? Men ska vi ta helikoptern och ställa oss på ett tak, eller? Ja, jag tänker vi har high ground här. Kan vi vinna den här positionen så ser det jättebra ut. Om ni har hittat plattor. Jag har inga extra plattor heller. Nej. Ja, han är på helikoptern. Han tog den. Vilken idiot. Där rökt Danny den. Jag tar en bounty. Bra. Där är fullt med folk. Han är downad där. Han restar honom. Jag sätter inte ett skott. Han dog där. Är de nere? Han spolar där nere i gasen. Han gömmer sig där bakom. Bakom den blåa tror jag. Ja, där nere. Ja, vi har jättebra position. Där. De är två, eller en gubbe där nere. Där nere kommer gubbar. Kommer upp en gubbe här så ni vet. Där skjuts det. Det är där nere. Där nere är folkgubbar. Tittar jag såg någon springa. Ping. Nej, det var nog bara något annat. Där hoppar en gubbe, ser ni här? Där kommer en gubbe in. Vad fan, sitter ett skott med den? Där nere springer de. De är vänster också. Kolla bountyn. De är här borta. Ja, de kommer att hoppa där, ja. Ja, de kommer hoppa där borta. Vi är precis in. Ja, där springer de. Jag breakar. Han är bakom muren. Han är breakad. Framför dig, Lukas. De är nere färd till höger, tror jag. Där. Nej, framför till vänster. Jättenära. Fuck, vad dålig jag är. Pushar jag själv? Det är längre bort också. Jonas, bra. Du är fan guld värd. Ända borta, Jonas. Ända borta.
Sorry, jag förstörde igen det sista. Helvete vad pengar du förstörde. Ta dina pengar, Jonas. Ta dem. Ja, det finns inget bara. Det är så här varje gång vi spelar in. Jag dör och ni är kvar. Varenda jävla inspelning. Fan vad dålig jag är. Vi kör det, Jonas. Ja. Kör det, gubbar. Är det samma skit som sist? Nej. Ja, vi är vänster. Du, de är precis där vid höger. Ja, han ligger på taket. Vi kör här. Ja. Åh, jag spelar som en idiot. Han är i fönstret. Ja, jag tror. Du kastar ner den borrgrejen, Lucas. Du har sex skott. Kasta ner drill charge, ja. Bra spelat. Snyggt, Lucas. Jättesnyggt. Fan, de är överallt och tog mig. Flita. Rövskägg. Jag försöker komma ner till dig, Lucas. Ja. Det är en till self-res i trappan. Lucas, ser du mig? Jag kommer inte ner. Jonas, du har en self-res i trappan, Jonas, här nere. Ner till höger där har du en self-res. Ja. Där står han. Han downar där. Bra. Det är Lucas som har granater där också. Bra. Tre gubbar utanför, Jonas. Trappan. Jävlar. Breakout. Han har ingen selfless kvar. Jo. Bra. Bra, gubbar. Plata, Lucas. Bra. Vi får spela gas, Jonas. De är höger också. Där springer han, Lucas. Där. Ja. Ut av ditt miffo. Har du sett lasen, Lucas? Höger. Bra, gubbar. Och. Har du sett förresten? Bra. Ja. Skit. Det är en gubbe till höger, Lucas. Han siktade på dig, ja. Bakom här någonstans. Där uppe springer de. Ja, rakt upp. Oj. Bra. Vi måste alfa dem, Jonas. Ja, vart är de? Höger ut. Höger upp. Frågan är om vi ska ta vänstervarvet då. De skjuter på dem på höger. Vad sa du? Ta vänstervarvet nästan. De där uppe rakt upp skjuter på dem till höger, va? Kom, Lucke. Ja, det kanske är bra. Ja, kör hårt. Ni löser det här. Kom igen. De misstänker nog inte att vi går här uppe. Nej. Smyg upp på de jävlarna. Bra, gå runt om. Han står där, ja. De är på högersidan, låter det som, Lucas. Ja, de är här nere. Åh, två pers där, Jonas. Två pers. Ah, bra spelat, gubbar. Bra spelat. Bra första grej. Helvete. Jag kan ha min hoodie på hoodiebar. Jag kan ha min Louis Vuitton. Då bestämmer jag att vi kör. Jag tror att ett smart drag kan vara att köra safe cracker i alla fall. Där, den tar vi istället. Den tar vi. Fan vad bra, jag är ju truck driver. Truck driving song, you'd be a bit alone. Let's go, soldiers. Ja, det är på väg lite gubbar det här åt, va? Vi har inte tillåtelse att skjuta dem, eller? Nej, då får vi nog byta ställe, grabbar. Nej då, vi kör. Ja, men det... grabbar, vi får inte döda dem. Ja, nej, Kalle, du har på dig. Grabbar. Han är efter mig. Man vill ju gärna säga så här. Han är efter mig. Ja. Jag lurar honom, jag fintar honom. Ja. Nej! Det finns en safecracker här bort också. Han är nästan död. Jag tar safecracken här. Nej! Han dör! Nej! Nej, han fick mig!
Ta safecracker. Ja, jag har tagit uppdraget. Jag fick vara haren där. Spring om ni, ja, om ni kan. Jag kör uppdrag. Jag fick vara haren. Bra. Det är bara springa. Helvete har jag mig. Nej, det är folk. Ja, jag kunde inte skjuta dem. Överlev, Lukas. Överlev. Alltså, jag fick inte skjuta dem. Man hade ju bara dödat dem ju. Ja, det är det som är problemet. Att vi hade gjort det. Snyggt, Lucky Bro. Kom med, Lucky Bro. Tjärn. Jävlar, vad laggar. Någon sekund där. Laggar som fan, va? Ja. Jag kommer in, soldat. Vad är nästa? Ja, det är bra. Då tar jag den tredje. Ja, jag landar ju rakt på dem nu. Men skitsamma, jag testar. Allt för er, mina bröder. En sekund. Jag är inne. Är det tillåtet att lägga precision? För då är det ändå planet som skyddar. Nej, tycker jag inte. Du tycker inte det? Nej, eller? Vi ska försöka att vi ska få skada dem. Ja, men jag vill inte direkt titta, är det planet som är. Det är inte sån, men det här funkar ju ändå rätt bra. Men det här löser vi, tror jag. Jag tänker att jag springer så öppet det bara går. Ja. Det är bra, va? Det är perfekt. Vi testar utan plattor också. Det är inte dumt, du. Droppa pengarna. Släpp väska! Ja, Conniloy. Är med, Lukas? De kommer bakom mig nu, pengarna. Ja. Här är jag. Du fixar det aldrig. Snyggt. Så fan synger jag sett. Nu håller vi ihop. Jag ska bara kolla sniperna på tåget. Jag har inget. Oj, sausaren. Det är de som jagar dig, sausaren. Ja, jag ska bara se. Nu håller vi ihop. Jag ska se. De är för fan här. De är ju på oss. Jag simmar lite lurigt runt här. De är på tåget. Ja, jag breakar en. Åh, jävlar. Inte gå på dem själv nu. Nej, de är här. Ja. En downad. De springer in i containern. Du ser på mig, Jonas. Där. De är tre pers, de gömmer sig in i containern. Bra, de här har ni. Snyggt spelat! Nej. Han är breakad, han står med sniper. 20 sekunder inne. Hände nere. Bra, snyggt gubbar! Jag landar på mina grejer. Vart är han nere? Han står med sniper där. Var? Ja, det är. Är ni downad? Kom! Är ni downad? De finishar mig. De restar där nu igen. Jag ser. De restar där nu igen. Lukas, du har han. Kom ut då. Där är han, Lukas. Ja, han står bakom containern. Han ligger bakom till höger där. Ja. Där ja. Bakom pallen vänster. Där ja. Han ligger där bak. Är det bara en kvar eller? Han lät ut miner. Ja, jag tror jag... Så ja. Där ja. Fan vad bra spelat! Snyggt! Det är en till det, tror jag. Vad fan spånar jag? Skämtar eller? Hinner jag ta fan, jag går in i de jävla minerna hela tiden. Jag tog loadout här borta. Enemy soldier incoming. Där! Är det gubbar på dig? Ja! Vi kommer! Jag downar! Undersättning! Hello my friend. Är det fler tror du? Hello my friend. Kolla, jag ska kasta mina på. Är han nog? Jag har loadout, ja. Men jag har inget ammo. Jag har noll SMG. Jag hoppar in här. Ja. Oj. Oj, vad fan. Jag kan inte hoppa på. Så ja, jag är på. Oj. Bra. Vart är jag? Där. Bra. Ja. Vänta, får jag bara ta hans ammo? Ja, det springer folk på bron, rakt fram till höger. Ska jag köra den vägen? Ja, gör det. Nej, de har ställt lastbilen här. Kuken. Nej, kör runt på. Ha? Kör runt på. Fan är de? Nej. Lugnt. Ska vi resa det istället? Nej. Folk vänster, akta. Bil vänster. Vilket kaos! Det är samma jävla bil, ja. Åh, jävla samma jubbet! Nej! Vart? Vänta. Vi får köra här. Vi får resa här, Lukas. Jo, men vi får köra samtidigt. Hopp av! Nej, men... Vad är Lukas? Rätt ner. Så, vi går över, va? Vad gör du nu? Hoppa av! Vi kör i vattnet! Helvete, vad roligt. Jag har för fan low, eller vad heter det? Heartbeat. Ingen är i detta huset. Okej, ska vi ta taket då och ta någon som kommer bakom? Fallskärm. Ha? Man ska hoppa 2 meter och ta ut fallskärm. Oj, folk vid bron!
De försöker springa där nu. Ja, där bak ser du dem. Upp, träffar. Jabbar. Fler folk där, downa där. Bra, downa. Finisha. Där är en till. Loadouten. Oh, det är fler stycken. Myrstack. Jävlar vad de gör med sig. Breaka. Ja, breaka. En till då. Nej, men vad fan? Jävlar folk! Vad fan är ni grabbar? Träffa! De är där bakom. De springer där nere. Enemy dropping in! Fan landad. Jävlar folk! Jag är... Nej, vänta, vänta! Era för vänster. Fan kan man inte få någon när de springer överallt. Snyggt Jonas! Snyggt Jonas! Akta vänster bara, de är nära oss. De är under oss Jonas, under oss. Under oss. Ja, han är där. Jag lägger mina här Jonas. Ja, ja. Han är där. Nej. Jag blir downad. Bort. Bak. Där riktigt. Mot bystation typ, ja. Hinner du resa Jonas? Ping, kom, ping, kom, ping, kom, ping, kom, ping. Och jag suger av dig. Jag suger av dig. Tack. Fan, inga plattor. Suger då. Folk landar överallt. Tack, brorsan. Nej, jag har en till här. Nu har jag bara en kvar den gången. Åh! Oh, double kill team wipe! Åh, oh, nice! Lukas, ska vi försöka hoppa till dig? Vad sa du? Vi försöker hoppa till dig om du täcker oss. Ja, ja men jag är osett. Jag är osett. De hoppar ut genom rutan här. Nej, det var jag. Det var jag. Och jävlar, fan de... Fan vad det snipas och grejer överallt. Var fan är du, Lucke? Jag är precis nedanför dig. Ja, downat. Ja, kommer in folk under er, under er, under er. Snyggt, team wipe. Under er, gubben. Va? Under er, de är här. Snyggt. Ja. Bra, Jonas. Vi måste sticka. Jag tror det är fler utanför. Ska vi ta vänstervarvet? Vänta. Vänta, de springer här. Den är nere. Fuck, det är lugnt. Jag selfar. Jävlar vad de snipar. Kör ni. Jag springer in här, jag måste kolla lite platt, Jonas. Herregud, det är hektiskt nu alltså. Ser du dem? Ja, de är på andra sidan. Där uppe står han på kullen. Ah, han satte mig! Jonas, backa! Nej! Ja, det är... Fan, vi alla tre står för tre idioter i samma fönster. Ja, nej, så ska det... Han tog alla tre! Jävlar! Jävla avsnitt! Ja, han skrattar, hörru. Ja. Alright, call D-man, it's your turn to... Okej, okay, I'll decide. Jag kan ha min Gucci på... Okej, jag kommer göra en liten udda grej nu för att det ska hända lite i content. Det är inte hur mycket som helst. Är ni med? Ja. Mm. Va? Vadå? Vi länsar tåget. Men vi får inte skjuta folk. Tåget? Vi kommer inte vara ensamma där. Vad sa du? Vi får inte skjuta folk. Vi kommer inte vara ensamma där. Ja, det är så nice. Vi får gömma oss i perrongerna. Det är för mig för kul. Ja. Det är mycket folk här. Tries to survive, brothers. Nej, men grabbar, det är ju... Nej, det går inte. Nej. Det kan vara det. Vänta, jag försöker bara överleva. Bra. Gubbar, jag kommer. Try to shoot me! Hans ammo tar slut! Jag tror det är gubbar där borta, Jonas. Hos oss. Nej! Ja, de är bara... De kommer mot mig! De downar mig! Nej! Ja, riktigt bra idé. Vart är jag kommit igen nu då? Här är helt olot att vi kommer ha råd nu. Där kom den! Nu! Där kom den! Vi köper den. Ja. Fan, snipingen är inne i stan här. Oj, vad det skjuts där. Helvete. De är på det taket. Jävlar vad det skjuter. Åh, de är rakt nedanför. Där. Han kommer vänster där. Är nere. Ja, det dör jag. Ja, sorry. Det är fler gubbar där. Ja, jag springer vänster. Jag tror... Här är Bayer. Nej, de är bakom. Nej, han stod. Han gömde sig i busken framför mig. Han är längst där nere. Det är han, Jonas, ja. Han är död. Åh. Akta, bakom. Jävla folk det var här.
Lukas, han sprang in. Han sprang in. Du kommer möta han där. De jagar mig. Varför springer min gubbe så långsamt? Skämtar du eller? Fan, han har ätit. Nej, hur stod jag där? Vad fan, han bara stod där. Han stukar foten eller något? Morta! Där är gubbe! Nej. Jag markar. Nej! Nej! De är här! Fuck! De är här, Jonas. Här uppe? Ja, de är på taket. Kolla vid min dörr. Jag tror det är vid min. Det är bra. Är de ovanför det, va? Där. Han är död. Bra, jag kommer in. Vill jag ta mina grejer nu då? Kom igen. Tora? Ja. Snyggt. Ja. Ja, jag har testat att ta min loadout. Nej, han är... Nej, nej, vad händer? Såg lagade, ni? Det laggade. Ja. Såg ni? Ja, det laggade. Vad är det som händer? Vad har jag för jävla oflyt? Åh, han kommer upp! Hur är det fucking möjligt? Han åker. Jag bytte ju från min sniper. Ja. Han är uppe, Lukas. Ja. Där, ja. Ta den jävla, så kommer Jonas in direkt. Ja, jag är inne igen. Jag snor hans jävla vapen, den gubben. Är han död, Lukas? Bra. Bra, Lukas! Det kommer en gubbe, Lukas. Jag kommer upp och tar mina vapen. Fan, ja. Jag hinner inte med röken. Jo. Jag är inte... Nej. Vi får flyga nu. Vart ska vi då? Nej, jag vet inte. Vi måste bort. Nej, jag orkar inte. Ja. Ska vi landa här, Lukas? Ja. Men vi måste ha sniper, load. Sniper! Huset framför oss. Fan, Jonas, vi måste ha loadout. Nej, det vi sa ju att ni behöver inte... Ja, om man redan har tagit den så är det lugnt. Ja. Jag kör riot shield istället. Det är gubbar utanför. Ja, jag tar riot shield här. Kolla. Vad gör han? Kolla. Snyggt. Vad fan? Jävlar inne! Taket, taket! Taket! Nej! Det där, jag tar riot shield, jag tänker dig. Jag tänker dig, Lukas. Han är längst upp på taket. Vad fan kom inte med dig sen. Kom inte med dig sen. Ja. En jag tänker dig, Jonas. Så. Jaha. Jag ställer mig själv. Du kan ligga där. Jag tänker dig. Ping. Ja, jag markar. Jag markar. Han står där borta med sniper. Ja. Han är bra. Han kastar granat därifrån. Jag träffar han. Där. Vakta! Helvete! Nej fan, jag hinner nog... Kalle, kom ner! Jonas, jag kommer, Nej, han kommer, han kommer! Vänta, jag filmar vapen! Ja. Han kommer upp, Lukas! Han är i vårt hus. Så. Vänta, ligg kvar här, så kvar, jag ser den. Han är trappan! Nu kommer upp, Så är det, lille jävel! Bra! Nej, de kommer! Sorry, Jonas, sorry! Nej! De fick mig med drillchargen! Ja, du kör upp, Lukas. Jag går upp på balkongen här. Kolla här. Han kommer. Lukas? Ja, jag är med. Tre pers. Då kommer du. Du kan ta dem i fönstret. Här. Det är ovanför dig också. Här är ovanför dig, Lukas. Fuck också. Jag kunde inte ta det, Jonas. Rövsex. Åh, fan också. Han kryper här. Downar det även. Åh, herregud. Oj, jävlar. Du lackar på honom. Så. Jag skulle bara rotera tiden. Ja, för du, precis när du hoppade så såg man att rutan där nere gick och ja, vad dumt. Ja, nu är det Lukas som bestämmer. Vi kör här borta. Jag gillar det. Ja, men det är fan nice. Ja, det var dåligt med loadouts där, men... eller bajsos. Med bajs. Bajs. Men här var väl ändå helt två... Fan, vi är bra med deg nu. Och det är flera hus kvar. Oh, väst också. Det var nice. Kenny. Tjena, mitt namn är Kenny West. Jag gillar West. Bra spel. Your teammate is my asshole. Nice bro, jag tar den här bilen så möts vi. Remember me, truck driver? Ska vi mötas på Bayern eller? Vad ser bäst ut egentligen? Tycker på ni? Nu tycker jag vi pratar väldigt mycket om mig. Vad tycker ni? I got a car, man. Oh, you got a car? Du got an own car. Hopp. Checklist fungerar nu. Flög ner över mycket. Ska du gå direkt på den eller? Har du... Fan, vi har ju inte pengar tillsammans direkt.
Vi får vänta här någonstans. Vi går till direkt till Bayern och vi väntar här någonstans när det är. Jag hör ingenting. Jävla bil. Jag hoppar Jonas. Ja, men vi går inte på Bayern nu, Kalle. Vi har inte pengar till det. Jo. Nej, men 16 kostar. Vi måste Lukas kommer hit eller? Jag är på. Det kommer bil. Jonas, det kommer folk. Kommer det folk. Det är det jag menar. Och just det, vi får inte skada dem. Jag sprang upp, de är utanför. Jag sprang upp på taket. Vi hoppar på din då, Lukas. Ja, hoppa på mig. Vi kör, jag kommer. Var är du, Jonas? Det är Lukas bil. Ja, där jag flyger. Sakta ner. Ja, kör. Han var där, fan vad kul. Såg ni honom? Nej. Han gick där, fan vad roligt. Okej, vi får marka en ny. Ska vi köra den då? Eller den. Helvete, de har väl fan fått downa mig. Ja, jag är typ död. Ja, det var slag. Så jag gubbar, kom igen. Säg att det är lugnt här då. De har köpt den. Där är folk. Oj jävlar, jag snipar. Kör den andra vägen då. Här kommer röken. Den. Hello soldiers. Åh helvete. Alltså fan, de är över. Fan, inga mer plattor. Den brinner. Hoppa. Oj, vad ful jag spår. Throwing molotov. Där är folk där framme, mitt framför oss. Åh helvete, gör mer. Gasen. Ge mig pengarna så kan jag fixa. Ja, du kan säga droppar här. Här. Gick ni ner dit till skiten? De är ju där. Ja, ja, vi måste ju... Han hoppar över. Vi springer rakt fram. Ja, men vad fan? Han får inte se oss. Där, bakom oss! Oh, spring bara rakt fram. Hej gubbar, vi har en vajer här framme. Vi kan åka upp och sticka. Helvete. Har du pengar här, Lukas? Nej. Tog du inte mina pengar? Jo, jag ska. Ja, men jag vet ju inte om du säger. Han springer ju här. Här framme har vi en vajer. Ja. Ja, jag är där. Kuken. Vi har inga pengar, Jonas. Ja, nu kommer loadout. Ja, vi får landa på den. Fan vad tråkigt. 16 000 åt fanken. Kalle, ja, köp den. Jag köper alla pengar, Jonas. Jag har släppt allting. Men Lukas, du kommer in med lite cash. Bra, nu jävla tar vi dem. Gör det. Varför är du? Jag vet inte. Nu fan åt du. Upp i detta huset, Kalle. Ja, nu jävla tar vi dem. Vilka jävla fuckfaces, alltså. Åh, gubbe kommer, Jonas. Jag såg han. Han går på lådan, antar jag, eller? Eller landar taket? Han är! Ja, där han! Ja, bra. Kommer en till! Fan, jag är helt... Nu är jag under! Han dog! Nej, han var... Oh, han var på väg! Andra taket, ja. Jävlar, folk överallt. Där är det, Här är trappan. Nej, jag kallar ditt aim. Ni har inte plattor, eller? Jo. Nej, jag blir snipad. Det är lugnt, jag ligger safe. Kan fan vad jag aimar som en påse skit. Ja, de är där borta. Fattiserar mig. Det var du. Helvete. Nu kommer in en gubbe under oss. Jonas, har du plattor? Ja. Och klättrar upp för mig! Ja. Nej! Kalle! Fuck! Han kommer ner här, Jonas! Ja, vänta, de kommer upp mig också! Ja, de är på mig här. Jag hade sniper! Jävla sopa! Gör något annat för helvete! Bra, Jonas! Knulla dem! Han kommer bakom dig! Bra, Jonas! Fan, vad bra! Jag kommer in! Han är nere! Det kommer ner i... Oj, de kommer! Det är jag! Ah, de står med bilen! Skit, inte den sidan, Kalle! Nej. Inte den sidan! Ja, jag kastar! Hoppa på andra sidan! Kom, Kalle! Ja! Det är folk överallt! Det kommer gubbar ner från här, Jonas! Kom! Är det folk där, Jonas? Ah! Jag får springa vänster, va? Ta han den jäveln. Där är sniper. Fan, ska jag dra? Ja. De är här. Men hur fan fick han mig? Bra, Jonas inne.
Alltså egentligen så borde jag fan gå in och ta mina vapen där. Ja, ta den Lukas, det är min. Det är den nya. Fuck it, jag testar. Jag kommer väl dö, skitsamma. Oh. Han är här inne. Va? Men jag såg ingen, såg du det Kalle? Ja, det var ju så jävla rökigt. Nej, men det är ju... Jag är inne. Ja, men jag är här. Precis. Vad tänker jag med? Jag är men, dum i huvudet. Jag såg han inte. Men gubbar, jag får bara landa någonstans. Ja, stick därifrån. Hur mycket pengar har jag? 760 spänn, det är nice. Nixon, kolla, såg ni det? Han bara försvann. Jag landar här, gubbar. Det var ingen taktik i mitt spel där, inte. Sorry, grabbar, jag kör här uppe. Jag har någon vapen här, det är lugnt. Nej, det har inte. Ja, jag ruschar. Jag har loadout, eller någon gubbes loadout. Har du det där, Jonas? Ja. Nej, men fan. Det kanske inte är så dumt. Jag chansar lite nu, gubbar. Åh, plattor. Varför får... Det är någon bugg. Jag får inget ammo. Det är en jävla bugg. Asså? Ja. Jag kan inte fylla på ammo. Jag plockar upp ammo, men det laddas inte. Jag kommer upp till dig, Jonas. Där, ja. Var lite bättre. Nu, nu. Jag kommer till er. Jag hos dig, Jonas. Jag har playbox till er, bara. Försöka... Jag har playbox. Nej, jag tror fan cirkeln blir här nere. Jag tror de behöver flytta på sig. Våra... De snipar. Två pers från berget. Ja. Ser ni dem? Nej. Där. Ja, där såg jag ett skott. De har location. Vi... Ja, grabbar. Den går jag på. Oj, där kommer loadout. Ja, jag går. Ja, jag går dit. Deras kommer rätt i huvudet på mig. Faktiskt, du drar och snipar på oss nu bara. Två lådor. Ja. Vi går tillbaka. Ja, de åker upp i... Nej, vad fan är det? Jo, jävlar vad folk. Ja, de kastar smoke. Ja, de kommer där. Taråt. De kastar smokes, jävlar. Jag kastar smoke. Var är du? Ja. Men jag tycker vi ska hålla det här huset. Vi får försöka. Det är en låda här också. Det är en låda här. Där med. Ja, jag har... Det går bara här! På mig! Ja. Grabbar, på mig. Jag kommer. Höger eller vänster? Där! På mig. Jag springer ut andra sidan. Jag vet inte om det är... Det kan vara... Det kanske bara är en. Fan, tog jag vägen? Ingen. Ja, UV. Är ni med? Ja, tryck. Fan, kom igen då. Så. Ja, där är han. Vi måste ta honom. Han är för fan på mig, vart är han? Vad gömmer han sig? Där, jag såg honom. Där. Han springer. Är de snipar? Det är fler, det är många fler här. Ja, kom upp och se hur vi kommer hit. Oh. Ser ni? Ja. Fan, vi kan åka upp och hoppa i den jävla vajen sen. Ja, det kan du sätta upp och hoppa på. Vi håller till cirkeln. Tycker jag. Ni vet att någons loadout är mitt där också. Det är flera lager i huset, gubbar. I'm breakout. Vi har jättebra cirkel, grabbar. Ja. Ja, oh, UAV, ska jag poppa direkt? Ja, gör det. Perfekt. Ja, de kommer bakom från berget. Är du downad? Bra. Bra. Han är höger här. Precis höger. Han släpper sig, Jonas. Ja. Han är nere. Bra! Han dör! Snyggt. Gubba till höger, du får vara med. Ja. Fan, vi kan ju ta det hela vajet sen. Kör ja, exakt. Kör upp i det. Där, kommer in! Höger sedan. Han är här bakom presenningen eller vad fan man säger. Rakt framför oss. Där! Här! Han är... Fuck! Där borta springer de. Ja, de är på berget där borta. Där, ja. Jonas, jag har ingen aning vad vi ska göra. Har de kastat smoke? Bra! Nu är det de vi ska här nu, Lukas, de är här nu! Ja, plita Jonas, plita!
Har du platta, Lukas? Ja, jag har. Där ligger han, höger. Va? Oh shit. Åh, så har jag inte liv! Nej, höger om er, höger om er. Åh, synd, synd. Fan, där har vi så jävla bra pansar. Ja, men fan vilken otur. Jag fick en position på mig. Ja, det gjorde det. Åh! Fan, de var så jävla utspridda. Tre igen, eller? Ja, tre. Bra game. Jag kör igen som en jävla liten sopa. Du, vad gör du? Vad gör ni? Jag kan landa på cracker, så kan ni landa på... Ja, det är bra. Ja. Där har vi para, ching ching. Ja, de är på tak, de är på era tak där borta. Spring hitåt. De är nära så inne i bänken nu. Där, där springer det. Bänk, bänk, bänk. Ja, där, där. Spinga, spinga. Är det borta? Gött, gubbar. Snipar med ärslet. Ja, nu kommer loadout. Ja, vi har köpt här. Vi har tagit den. Här inne är olotat, Jonas. Hört med fan. Fan, han AFK är breakad. Oj, drömnar. Han är AFK där inne. Var? Han ligger där inne på vattnet. Han är AFK. Under mig? Ja, nej, där. Ja, fick han. Bra. Han var AFK. Ja, ah, fan nice. Vi måste röra oss inåt nu så inte vi missar cirkeln. Ja. Nej, men den är inte så snabb. Det kommer en lastbil nu. Jag gjorde den. Den är fan nästan. Är han på taket, eller? Ja, taket. Helvete gubbar, det står en bil precis ovanför mig. Jag får gömma mig. Kör den där. Där jag ligger i buskan där. Där, jävlar. Helvete! Nej! Alltså det är inte sant att köra över mig. Nej! Han har riot shield, han stormar dig. Han har riot shield, det är inte sant. Åh herregud. Vi är de pinsammaste människorna på denna planet alltså. Vi är så... Åh, vad dåliga vi är! Han har blivit med Riot Shield. Det där är så sjukt! Jag kör över. Ja, nu är det dags att äta. Det här gjorde jag bra med honom som stod och var jättetaskig mot folk. Haha! Fan sökt! Fan sökt! Kalle, väl nu? Är det jag? Ja! Thanks, soldier! Vi måste komma igång direkt efter lunchen. Där är han. Vi tar han. Alla tre! Alla tre! Haha, han har sålt sin sista potent. Fick du va? Jag hjälpte dig, soldat. En borta. De är här. Är det mig de jagar? Är det mig de vill ha? Någon öppnar en dörr här bredvid mig, kände jag. Jag kände den lite här. Ja, vi går på bounty då, eller? Fan är de? De är här. Är det huset, eller? Här va. Boom. Var den ensam? Var det? Det var klart vår bounty. Ah. Det var skön då. Undrar vad han fick ont i huvudet när du gjorde det. Jag sa att det här var en bra start. Kan jag någon gång få lite? Jo, men vadå om inte jag hade dödat den första killen? Och jag ska öppna din dörr. Oj, det är folk nära. Ja, det är folk jättenära. Vart är de? Sniper game. Haha. Rest in peace. De är här. Oj, de är här. Bakom muren. Vad i helvete? Va? Nej! Nere. Bra gubbar, jävlar, hur fan. Där spelar vi fan bra, Luke. Bra, det är fler gubbar. Jag springer runt. Varför ska jag ge mig iväg på mina ensamuppdrag? Istället för att hålla uppe mina partners. Trophy system, det kan vara. Nej. Downad. Bra. Var är de? Oj, sniper. Breakout. Där inne. Han är breakout. Han springer till sina polare. Där. Ja. Han springer in under er. Är det vårt hus? Ja, han sprang in under. Jag breakar han. Han sprang in under, tror jag. Och de andra. Ja. Han är lite skadad. På andra våningen, Lukas, eller? Längst ner. Okej. Okay. Andra? Ni är ju på andra. Jag är andra. Nej, jag är på andra huset. Jag kommer jag över. Eller jag är andra våningen. Där är han. Ja. Han donar. Snyggt, Kalle. Bra. Bra gjort. Nej! Han spolar kommer! Fuck också! Jonas, chilla lite, det är 8 sekunder. Han är längst ner där, det är Selfre som är där inne. 8 sekunder för mig, Jonas. Ja. 3, 2, 1, nu. Åh oh, jävlar! Han köttar på. Vi behöver loga. Åh! Oh!
Load out! Kasta en stumgranat. De är på övervåningen. Är de där? Ja. Nej! Det är ljuset. Det är mina där. Gå tillbaka. Ja! Jag lägger en klass där. Ja, de är på kullen. De är på kullen. Försök överlev. Kalle, du får rycka. Är det downad? Okej, okay, okej. Okay. Oh. Är ni båda döda? Ja. Oh. Jag sticker då. Ja, gör det. Fan också. Oj, det är folk här. Helvete. Oj, jag träffar downad. Jag downad med klassen. Ja, oh, snyggt. Ja, okej. Okay. Fan. Är de där bakom? Nej, jag... mina vapen ligger där. Jag ser... Ja, de är där. Nej. De är på mig. De är uppe igen där. Oh, jävlar vad han snackar. Ja, det är det. Han springer mot det. Ja. Ja. Bra. Kuk. Jonasson. Nej. Oj, fuck. Jag drar. De är två. Är de två? Ja. Nej, de är tre. Det är tre. Till och med. Ja. Ja. Det är bra Kalle. You're stable, motherfucker, in this game. I'm gonna stable drink my ass. Jaga mig då, era illrar. Det är lugnt, soldat. Nej! Åh, jävla tur! Ja, det hade du. Vänta, hur länge? Det hade du tur. Ta dem! Nej. Han tar mig! Vi landar annanstans, Luka. Välkomna tillbaka, Inga, va? Jag kollar på. Det lät som någon sprang utanför. Det var jag. Yes, yep. Mest. Jag går på loadout. Loadout, ja. Vad fan var det? Är de borra? Jag tror du fes, Lukas. Åh, herregud. Det var det sjukaste tisen jag hört, tänkte jag. Nej, men vad var det? För tokigt. Jag tror typ vi ska stanna här. Nej, han har mig. Han är uppe på jävla balkongen. Nej, fan, funkar inte plateboxen. Det här är inte sant. Jag får rotera andra hållet. Ja, jag kastar en drill charge över. Lukas var lag. Ja, han tog mig. Nej, jag tog mig sniper där inne. Ja, då. Ta han! Jonas! Kalle! Jävlar, kom precis när han kom. Jag stod med sniper. Alltså. Ja. Mitt hus. Nej. Fan, dåligt jag spelar nu alltså. Fan, man tror ju det bara att det är drill charge. Bra! Jag tar grejerna. Alltså jag behöver ju, jag har ingenting, Lukas. Delen kommer. Ah, han kommer under oss, Lukas! Under oss! Ett tips, här borta. Vi springer nu. Ja, jag kastar smoke, jag springer igenom grejerna. Kom igen. Bra, smoka. Bra, du är fan kung. Ta munition som det finns. Jag fastnar. Bra. Jag har mina smokes. Det läser du var. Nej, bakom oss! Fuck! Åh, jävlar, ni är höger. Här, du kan bajsa lite till! We going mayhem, bitch! Kan du säga? Nej. Men, Kalle! Ja? Nej, men så... Jonas, nu kör vi! Kan vi köra Sarqua Hydro nu? Fan vad roligt det är. Där. Ska vi köra Bounty istället eller? Kan vi, jag landar i huset. Nej, men kör det. Kör det, vad fan. Åh. Vad fan? Jävlar. En till. Fan, det är massa orangea lådor här, gubbar. Ja, jag hittar också en. Eller massa två har jag tagit. Vilket hus är de i? Här. Där kommer den in. Ja, där är de också. Hallå. Downad! I röken! Jävlar, downad rätt i röken! Snygga! Bra. Fick han. Han som är downad där då? Eller han som... Helvete! Ja, det är två lag. Grabbar, täck mig nu. Ni får avancera lite. Ja, men jag möter ju gubbe här, Lukas. Jag tog han. Är de utanför eller innanför? Där kommer killen.
Din röv! Är de i huset bredvid då eller? Nej. Jo, här! De är här, de är här! Nej! Han breakar, han breakar! De är här. Fuck också. De är i huset. Bra! Snyggt, Lukas! Jag landar hos dig, Lukas, där nere. Lucke, två på ditt tak. Ja, de springer upp på taket, de små jävlarna, ja. Jag flyger in hos dig, Lukas. Nej, de springer in! Ja. Låt så de kommer in. Kom, soldat. Jag springer först som en försökskanin. Is och hemlock, den tar jag. Ja, den var. Där borta flyger en gubbe. Ja, jag markar han. Det är precision på mig. Han ska dra upp i tornet, Lukas. Eller Jonas. Vilket torn? Jag downar han, jag downar han. Han är downar vid det tornet. Bland annat, han köper. Han dog, han är död. Ja, jag tror det. Bra. Var det bara han eller? Nej. Så många mer. Bladebox. Ja, de är där bort till vänster då. Alltså vid tornet. Ska vi köpa eller? Snabbt. Ja, det är det. Ta då, han kanske har gjort det i klassen. Lägg pengarna. Lägg dem på, ett tar kommer. Vart fan är de? Ser ni dem eller? Nej. Jag är uppe i fönstret. Hostile dropping in. Uppe på den klockgrejen. Jag lägger mårta på han. Han kommer hoppa. Han downar. Han downar han uppe i tornet. Var det, är de i tornet med? Vad sa du? Han ligger där uppe. Också. Ja, han är död, han är död. Vi har våran loadout där. Ja, där hoppar de högersidan. Hallå. Wow! Jävlar! Jonas, kan du nästa tror du? Jag ligger under dig. Här kommer du, här kommer du. Han kommer nu! Lukas, kom, kom! Fuck också! Överlev Lukas! Nej, jag kan lite. Ja. Fan vad de knullade oss! Ja, men det var någon som stod igen. Jag du stod bredvid mig så, kollade rakt i macken. Jag bara, lägger du pengarna? Ja, jag plejtade. Jaha, jag trodde inte. Du skulle lägga pengarna. Ja, du hörde inte mig då. Jag bara, lägger du pengarna? Och så stod då såg vi då. Båda så. Ja. Och sen, vi hör ju inte varandra då. Jag bara, lägger du pengarna? Lägger du pengarna? Ja, jag stod och plejtade. Hade... Jag vill ha en replay på det. Vem var mest disträ? Kommentera. Ta då, han kanske har gjort det i klassen. Lägg pengarna. Lägg dem pengarna. Äh, jag tar på mig. Det var förmodligen jag. Oj, det är mycket folk här. Vi laddar ihop. Jag laddar taket då. Åh, här. Kolla min skärm. Lukas, jag laddar taket. Jävlar! Det är som en fucking myrstack här. En är downad. Ja, det är gubben. Ah, han är breakad. Jonas, bra för dig. Under, Lukas. Under, rakt under. Han är nere. Ja, bra. Nice. Bra. Tack för räddningen. Här! Han är här ute. Han är där. Bra. Snyggt. På mig, på mig. Jag kommer, jag måste plejta. Jag måste plejta, jag måste plejta. Fan är du då? Jonas, har du plattor? De är tre stycken, var försiktiga. Mårta, ja, akta dig hål i det jävla taket. De är inte vänster där, Jonas, ja. Exakt där. Han tog mig. Jag sticker. Ja, bra. 12 sekunder. Vart är det? Två skott på min... Den lådan måste jag... Vart fan är de? Fan, ska vi hoppa någon annanstans eller? Ja, nu kommer in. Jag hoppar till eller? Jag hoppar till, vad sa du? Ja, jag kommer. Ja, Jag är med. Åk och hämta mig på något säkert ställe då. Ja, de är på balkongen, de stajpar! Oj, jävlar, det var när jag träffade den! Oj, jävlar! Den var det här, sa det. Då hoppade vi. Vart lade du playboxen, Lukas? Oj, de snipar! De satte mig, helvete! Vad fan är de? Jag tror de står uppe på det hela... Ja, på tornet, va? Där är jag, snyggt! Bra, Lukas!
Han står uppe på balkongen. Ja. Ser han. Tack, tack, tack. Oh! Jag går ner här, Jonas. Jag måste plejta. Är de nära eller? Han snipar. Ja, ska vi gå in? Jag går in vänster i stora huset. Han är här inne! Är han där inne? Ja. Gå in och ta honom. Nej, men vad fan! Han satt här inne så jävla... Är det jävla... inte Kalle? Tror han är kvar där inne? Ja, där är han. Där är han. Jag ser om jag kan få sniperläge av dem. Där kommer gubben in. Oj, de springer efter gubbar nedanför. Det kommer gubbar där. Hoppas de gillar att... Fan, det är gubbar överallt här alltså. Ja. Kommer komma gubbar bakom oss också. Han är ju... Ja, där är han! Jag breakar han! Ser en jävla laser mot mig nu. Ja, jag är uppe på toppen! Han är uppe! Han är uppe, Jonas. Ladda då för fan. De måste vi hålla, helvete. Jag springer runt. Vi tar slipline. Ja. Slipline. Slipline. Nej, den försvinner! Den försvann! Nej. Va? Ja, ja. Kalle, vi kör. Kom. Ska vi hoppa efter Lukas? Ja. Han står där på balkongen, Lukas. Jag hoppat. Jag downar han, hoppa! Jag har redan hoppat. Ja, bra. Jag downar den jäveln. Ska vi ta bounten eller? Nej. Åh jävlar! Det springer ju bara här nere, Jonas. Hur fan fick jag eld på mig? Nej, de drar dem i luften! Jag orkar inte den här skiten längre! Vad var det för eld jag fick på mig i luften? De kommer där nere nu. De kommer nu. Vart? Nerifrån. Nej fan, jag har ingen bra fönster att stå och titta på. De är fett röd! De är, ja, Lukas. Ja, jag gick ut och det var inte så smart. Va, det är gubbar där med. De är vänster om det nu, Lukas. Det är ett annat lag. Kan du krypa upp, Jonas? Ja, ja. Han kommer nu, Lukas. Tar du honom så har du mig. Jag ligger safe här. De kommer gå runt vänster. Det är jävligt tajt till, bara. Bra. Bra, Lukas. Jag är inte säker den. Kom igen nu då. Har du några plattor? Nej. Ja. Där, berget. Ut andra vägen då. Går han in i skogen. Ja, oh, han låg där, den lille jäveln. Bra! Oh. Fuck, Jonas, vi börjar bli ganska vana vid den här jävla folk här. Alltså. Ja, jag har inga plattor eller någonting alltså. Där. Åh, akta fönstret! Upp i huset bakom oss, Lukas. Fan, jag kan inte pinna längre! De pushar det nu. Men! Kom igen! Kom igen! Tack. Helvete, ni lever fortfarande. Kör! Vi kör upp här, Jonas. Oj, rakt fram! Han är där, rakt framför dig. Bra! Snyggt! Snyggt, gubbar! Ta plattorna! Bra, gubbar! Mer plattor bakom där.
Jonas. Ingen gasmask. Vi tar sippen, va? Nej, det gör vi inte. Sju gubbar kvar. Sex. Fyra då, utöver det, va? Jonas, vill du ta sippen? Ja, det kan vi. Vill du det? Nej, jag spränger då. Det är en jävla chansning alltså. Ska ja, vi? Men vänta, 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 vänta. Nej, fan, vi står bra här nu. Ja, jag håller högre. Man, ni måste dra fram i det jävla cirkeln nu. Får hoppas att det blir lite third party mot dem. Ja, låta dem ta varandra, ja. Vänster där, berget. Låt dem ta varandra först. Ja, där. Oh, han är breakad, Lukas. Åh, de kommer, de kommer. Nej, bra spelat, ja, Lukas. Bra spelat, bra spelat. Fan, jag skulle inte pika nu. Fan, hade han koll på mig där? Åh, jävlar, vilket aim. Fan, vi skulle tagit linan. Fan, ni är så nära hela tiden. Fan, vi har kommit tre gånger nu. Där, nej, jag kan inte pinna mig vill, va? Det går inte. Men varför kan inte jag pinna? Det är ju livsfarligt, fan. Oj, är det folk här? Vad är det? Jonas här. Han var så dålig, va? Ja, alltså, ni kan gå in och ta honom. Han var jättedålig. Ja, vi kör. Bra, Jonas. Det är fel. Ja. Är det? Det lät som steg i alla fall på alla andra. Han kommer, han är precis så för oss. Ja, men det här på ta mig. Oj, bakom Jonas, bakom dig, bakom dig. Lukas, de är här. Ja, jag kommer. Där, Lukas, kan fönstret, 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 nu. Fuck, jag ser inte Jonas. Jo, där, där. Ja, rövna han. Finish han, Lukas. Gör det, säger Jonas. Bra, snyggt. Jag fick han så han skit ner sig härs lite. Jag tar safe cracken där. Ja. Han är med dig, Lukas. Vad var detta för jävla skitvapen då? Är han död eller? Det är fler, ja. Är det ni som skjuter eller? Är de nära dig, Lukas? Det är en till här, tror jag. Jag tror det är en till här bakom. Nära dig? Ja, jag kommer. Ja, du kör fram också. Där, jag ser han. Han kommer runt, han kommer mot er nu. Där hoppar en gubbe mot oss också. Ser ni honom? Han kommer mot er. Han är här. Han rövnar han. Han ligger där, Jonas. Jävla klassen. Tänk på att de är... Oj, bakom, bakom Jonas! Bakom, bakom! Bra Jonas, ta dig jäveln! Ja! Snyggt! Herregud vad dåligt det där var mig, herregud! Lukas, 25 sekunder. 25 sekunder, överlev bara. Han hann precis ladda om också. Fan, han som downades, han ressade honom då. Det är gett om du kan ta honom för... Ja, ta lådan, perfekt! Där. Klaster och grejer. Ja. Bra, fyra sekunder Lukas. Ja, jag går på lådan. Jag ska smoka dig. Eller... Det är lugnt. Oj, de snipar. Åh! Oh, fuck! Ah, ser allt. Jag smokar och springer, jag har inga plattor Lukas. Lugnt, jag håller. Han är där bakom. Akta nu bakom oss, bakom dig hållet. Jag kommer ifrån! Han är nere. Bra. Inga plattor. Ja, oh, där står han. Ja, oh, de håller kryssar. Han springer precis för det med alltså. Ja. Nej, 20 sekunder Jonas. Vänta där då. Bra Jonas, jag är inne, jag är inne. Ja, downat. Bra. Du kan inte marka va? Nej. Tänk nu när du springer fram, ja, exakt. Din lilla! Kom, ta han! Här, kom till mig, kom till mig, kom till mig! Han ligger där, han ligger. Nej, skit i... Åh! Ja. Oh!
De är två till alltså. Nej, nej! Jag trodde det var smoke! Du skämtar med mig! Spring! Sprang de iväg då eller? Eller? Jag vet vad inte. Vågar jag gå ner på mina vapen eller? Ja, där kommer bil. Ah, det är inte sant! Jag glömde fallskärm. Fejkan. Jag glömde fallskärm. Jag downade han. Åh, herregud. Det är inte sant. Här ligger mina vapen. Nej, han överlever. Kommer bil här. Lukas, jag rushar upp helt öppet här nu. Ja, jag... Här är det gamla liga. Åh, det snipas. Fan, det är folk överallt. Det snipas, hej vilt här. Åh, höger har kommit lag. Där. Ja, vi är långt ifrån varandra nu alltså. Nej! Jonas, jag kommer till dig! Jag är downad med Claymore! Jag la Claymore så downades han! Hoppa och simma för fan! De springer här vänster om mig! Jävlar, jag kommer inte hinna. Jag kommer inte hinna. Bra, kom igen. Helt otroligt. Nej, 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 jag dör, jag dör! Hur kan jag inte döda de två? Ni ser ju hur dåliga jag är. Vad fan kan man gå någon jävla kurs? What? Oj, under dig! Bra, Jonas! Bra, Jonas, vi kan kasta in. Ja, Jonas, vi får gå över då. Fan, det är folk överallt. Så fan. Nice! Nice! Lukas, du är ensam kvar. Ingen buy station. Det fattar sin knapp. Nej, den gick sönder. Jag köper den dit. Testa skjut med den här. Det skakar i panila kontor. Tack för att ni har kollat. Ta den! Shit, bra, bra. Ta den igen. Kom han? Ja. Vi ses nästa vecka. Tack för att ni har tittat. Kul.